förlorar derbyt mot Jönköping med 4-6. Lyckas Stenbäcken, känns det just nu? Ja, det känns lite bittert. Det känns som vi kämpar oss tillbaka in i matchen efter en dålig första period. Sen när det är 3 minuter kvar så står det lika då, så, ja, så kör vi framåt istället för att hålla i och vara nöjda med en poäng när vi kämpat oss tillbaka in i matchen. Med facit i hand, vad skulle ni gjort annorlunda i slutet på matchen? Ja, det hade varit att ta det lugnt och spela av matchen och satsa på att kanske ta en poäng extra i sadden. Mm. Är det därför gick vi in i matchen, tycker du, att de spelar lite mer taktiskt? Nej, det vet jag inte om jag vill hålla med om, men det var ju lite slump att de fick läget för att vi gav bort den bollen i slutet. Mm. Kanske kunde det bli tvärtom om de hade pressat på och kanske de kunde gett oss bollen till en kontring. Mm. Men det var en väldigt jämn match. Ni kunde fått poäng idag, så det känns rätt bittert. Ja, absolut. Om vi hade fått varsin poäng då, så hade vi legat lika i serien fortfarande och varit med. Det känns som att vi kanske tappar lite mark till topplagen. Förra omgången förlorade ni derby mot Mullsjö, nu mot JIK. Om du jämför de våra förlusterna, känns värre idag, antar jag. Ja, derby är alltid derby, men matchen mot Mullsjö så räknade väl de flesta med att Mullsjö skulle vinna. Eftersom de hade vunnit de 10 första matcherna också. Men idag var det vi låg på samma poäng innan matchen och folk trodde väl på oss lite mer då. För egen del efterlyser du lite islossning inför matchen. Du fick göra mål idag. Ja, det är alltid skönt att göra mål, men jag saknar fortfarande den här lilla goda känslan att allting rullar in.